Alldeles snart så sätter sig vår psykpanel här i studion. Det ska handla om betydelsen av vårt yttre. Och då tänkte vi först att vi ska prata med programledaren för Love Island, nämligen Malin Stenbeck. God morgon, Malin. God morgon. Ni borde vara proffs på det här. Hur viktigt är ytan egentligen, tycker du? Ja, men jag tror vi får erkänna alla för oss själva att det är klart att det är superviktigt. Alltså jag tänker som på våra deltagare på Love Island. Så de dejtar ju varje dag, hela tiden. Klart man vill se tjusig ut. Jaha. Så det är klart. Men, jag vet inte vad jag ska fråga riktigt. Men, om de här tjusiga dejtar hela tiden, märker de inte snart att det finns något under ytan? Ja, men såklart. Men ja. Även om liksom det är tjusiga yttre eller vad det kan vara en öppning. Sen tror jag också att ytan gör så mycket för känslan. Alltså jag menar, jag jobbar ju på radio på morgonen, men vi sitter ju ändå och sminkar oss lite och gör i ordning oss. För att man vill känna sig fin. Man vill känna sig pigg och på tå och lite så. Sminkar så jag tror att det ligger på radion? Ja, jag vet. Men vi sminkar oss själva, Stefo. Hade inte jag jobbat på tv, vad skönt att vara att slippa smink. Ja, alltså. Du har ju ett radioutseende. Ja, jag borde vara på radio, det är korrekt. Det är så. Men du, Malin, Love Island går ju som tåget. Det är många som följer. Har ni liksom en taktik rent utseendemässigt hur ni skickar in deltagare? Och taktik skulle jag inte säga, men det är ju klart att våra deltagare de ser ju förtjusande ut. De är förtjusande, de ser förtjusande ut. Och sen är det ju kul att det fortsätter komma in tjejer och killar som är snygga och snygga och snygga. Så att det prövar de ju. De som har kommit in från start blir ju prövade i sina förhållanden. Där hoppas man ju då att ytan kanske har lärt in dem på något, men att sen liksom personligheterna håller, även om det kommer in någon som är jättesnygg. Har du noterat något mönster, exempelvis snyggast är lyckligast? Nej, det tror jag inte. Jag tror väl kanske att om man är nöjd, oavsett om andra tycker att man är snygg eller inte, men om man känner sig fin och mår bra och kanske tar hand om kroppen och tränar och sånt, tycker så du tror jag att det smittar av sig. Har du noterat ett annat mönster? Att de har dålig självinsikt? Om man är väldigt snygg och så tjatar man hela tiden om vad ful jag är. Så man är väldigt mager och säger man vad tjock jag är. Finns det ett sånt mönster? Ja, men det vet jag väl inte. Det handlar väl om dålig självkänsla då kanske. Att man inte är nöjd med vad man har. Liksom. Men ja. Det, jag får nog en känsla av att våra deltagare i Love Island tycker att de är rätt snygga. För det är de. De känns som att de trivs med sina utseenden. Ja, och så är det någon som får ett litet getingstick i läppen så bryter de ihop. Men såg du vilka läppar han fick? Alltså. Nej, jag hörde talas. De där betalar folk pengar för, sådana läppar. Verkligen, men du skällde lite på dem här om dagen, Malin. Du sa att det här är inte Friends Island, det här är faktiskt Love Island. Ja, men de får inte fast ni att de bara ska vara kompisar. De ska faktiskt våga utmana och känna känslor. Det är bra. Du är briljant i alla fall, Malin. Stort lycka till med serien framöver. Tack snälla ni. Tack. Det här...